Tänkte ni på det igår när David sa att ni har blivit mycket bättre testpersoner? Han har träffat er två gånger. Och märker en skillnad mellan den första gången och den andra gången på hur ni är som testpersoner. Och också då hur bra ni hjälper honom att göra hans produkt bättre. Jag upplever att det är tydligt att vi har blivit bättre sedan vi var här och körde de första testerna tillsammans med er. Men ni har blivit mycket bättre testare också. Han tyckte nog att han fick ut ännu mer den här gången än första gången. De gjorde ju flera förändringar efter det första testet, och så gick de härifrån igår och hade mycket saker med sig. Och så märker han att någonting har hänt under den här tiden. Och det som har hänt är nog att ni håller på att bli experttestare. Ni har blivit duktigare på att förstå vad är det den som kommer hit egentligen vill ha. Men det finns en del saker som man behöver tänka på, särskilt om vi hamnar i ett läge där den som kommer betalar för att få de här testerna utförda. Och då kan man också behöva fundera på, och det kan man behöva fundera på i alla testsammanhang, hur ska man vara som testare? De som kommer hit, de vill väl. De kommer ju hit för att de vill göra någonting bättre. De är kanske inte jätteskickliga på att presentera vad det är de vill, det har ni märkt. De lägger upp sina grejer rätt så klumpigt ibland. Men man får räkna på, eller i alla fall har jag det som utgångspunkt, att den som kommer och ber om hjälp faktiskt vill ha hjälp. Det är faktiskt inte alltid det så. Ibland ber folk om hjälp bara för att kunna säga att vi har tagit hjälp av, eller vi har lyssnat på det här gänget. Igår utvärderade ni mer Jesper på Intactus än en LifeLock. Tänkte ni på det? Ni hade väldigt mycket synpunkter på Jesper, han som skötte dialogen. Och det var egentligen inte det de var här för att få testa. Han är ju en som jobbar på Intactus, och han spelade rollen av en person som sitter på Försäkringskassan. Men det var inte det vi skulle utvärdera egentligen, utan det var ju hur det här fungerade tekniskt. Hur funkar det här systemet? Hur funkar det att följa med när någon pekar och pratar och sådär? Vi testade faktiskt inte heller Försäkringskassan igår. Det var bara ett exempel som ligger i den här produkten. Ibland är det inte jättelätt att skilja på det heller. Vad ska jag ha synpunkter på nu? Ska jag ha synpunkter på att det är grönt här för att Försäkringskassan har en grön färg? Nej, de var ett exempel. De hade kunnat lagt in något annat exempel, och det hade fortfarande varit produkten som vi testade. Undvik hårda och värdeladdade ord. Ibland kan man ju bli väldigt upprörd, för det är faktiskt riktigt dåligt det vi testar. Det här är det sämsta jag har sett. Det kan ju faktiskt vara så. Men så kanske man inte uttrycker sig som, i alla fall kanske inte som experttestare. Då lindar man ofta in sin kritik lite och säger det här skulle kunna bli ganska mycket bättre. Eller man pekar på konkret på vad det är som man tycker inte fungerar. Men man behöver inte värdera det som världshistoriens sämsta någonting. För det låser också den som kommer hit, och då går man i försvarsposition och så. Ni kommer ju få se riktigt mycket dåliga saker. Men hur framför vi det då till någon så att vi ändå får fram budskapet? Vad är det som är dåligt? Det är det man behöver få fram. Inte värderingen att det här var det värsta. Det förbättrar inte det vi testar att vara så hård eller kategorisk. Det här är också en svår grej, tycker jag. Man uttalar sig för sig själv. Det är jag som testar. Eller det är du som testar. Och då är det vad du tycker under testet som är viktigt. Det är inte vad din organisation har som officiell hållning i den här frågan som du ska framföra. Eller vad alla med samma diagnos kommer att säga, för det kan vi inte veta. Utan det här är vad jag ser i testet. Det finns en risk att uttala sig för, nu representerar jag en större grupp, säger man plötsligt, och alla som är som jag kommer att säga samma sak. Vi hade en person som sa det, vi testade ju LifeShop på Funka häromdagen. Då var det en person som sa, alla som gör det här testet kommer att tycka att det är jätteobehagligt att se sig själv i bild. Det vet jag, för jag har den här diagnosen, och alla som har den diagnosen kommer att tycka samma sak.
Men så var det inte, det kan jag ju se redan nu när vi har testat. Alla tyckte inte det. Vissa av er stängde av kameran för ni ville inte se er själva i bild när ni gjorde testet. Men många av er brydde sig inte om det. Alltså kan man inte uttala sig så kategoriskt utifrån sin egen diagnos. Sen får man när man har gjort alla tester. Har man testat med 20 personer och alla 20 har sagt att det var obehagligt att ha bilden igång. Ja, då är det nog så att nästan alla tycker det. Men om det är hälften som har sagt det och hälften tycker att det var ganska bra att ha den där bilden igång. Då är det farligt att uttala sig för kategoriskt. För jag har varit med många tester i många år. Och det är de som frågar mig många gånger, det är ju, vad tycker ni dyslektiker? Då måste man så säga nästan tala om för den här som vill testa. Att jag vet inte vad alla dyslektiker tycker, men jag tycker det här. Så att man får oftast en grop som de gräver åt en. Och det kan man ju mycket väl få, men då gör man inte ett test. Utan då svarar man på frågor om vad är erfarenheten inom det här området eller vad brukar de flesta tycka. Det är inte att göra ett test utan det är att diskutera en fråga. Jag kan ju säga det att jag själv har gjort det ett antal gånger att jag har sagt att jag typ har inte något problem med just det här elementet men jag vet att andra med min diagnos har det. Är det korrekt eller inkorrekt att lägga till det? Just i testsituationen så är det dig som individ som är intressant. Den som köper testet vill veta det. Mm. När man inte har något problem med de här sakerna. När man gör en testsituation där man egentligen inte misslyckas eller hur jag ska uttrycka det. Så blir det ännu svårare att veta vad är det egentligen jag bidrar med. Och då kan det vara svårt att veta vad är det jag testar eller inte testar. När jag pratar om annat, alltså när jag håller till mig som person. För det första vet jag inte riktigt bara en diagnos som talar när jag talar. Alltså min, om jag säger så. Jag uttalar mig ju som jag, inte som vad jag har för diagnos eller funktionsnedsättning. Och det kan bli svårt, för jag kanske har fler funktionsnedsättningar än den de känner till. Så jag kan ju uttala mig om annat än det de har trott att jag testar utifrån. Mm. Och sen undrar jag också, men det kanske är en utveckling, men om jag får frågan, ska vi använda piktogram? Som jag hade i den andra testet. På den frågan kan jag ju inte svara som jag inte behöver piktogram. Ska jag då svara nej, inte för min skull? Eller ska jag faktiskt veta att det kan finnas andra frågor kring piktogram som inte har mig att göra? Då kan du svara ungefär som Viktor är inne på. För mig är piktogram inte betydelsefullt. Jag vet att andra behöver det. Var får vi tag i de där andra kan man då behöva när man gör de här testerna? Var får jag tag i någon som säger att piktogram är viktigt? Då kanske jag vill gå vidare med dem och prata med dem mer om just piktogram. Uttala dig för dig själv och du är ju mycket mer än din diagnos, än din nedsättning. Så det är vad du tycker i den här testsituationen som är viktigt. Ibland är det svårt att förstå vilka instruktioner man ska ge före ett test. Det är efter testet man inser att man borde ha gett tydligare instruktioner. Eller som du också säger, det var ju inga större problem med den här produkten. Då börjar man utvärdera något annat. Det vill säga, då börjar man titta på, och det var ett ganska gott betyg åt den här produkten. Ni hade den varit sämre så hade ni haft mindre att säga om Jesper och mer om produkten. Så det kan också vara ett resultat av att vi hittar inte så mycket i det vi skulle testa. Då börjar vi testa något annat. Och då råkade det där bli Jesper som vi började utvärdera stället på. Så, och nu blir ni experttestare. Det är lite annorlunda än att bara vara testare. Ni är inte representativa på det sättet att ni kan mycket mer än en testperson som man bara plockar in. Och det gör att den rollen kan ni faktiskt inte längre ha. På det här området så kan ni för mycket. Så då får man skilja på, nu är vi experter, det vi är med här som experter, eller nu är jag med som en vanlig användare. Det är olika roller. Kan man sammanfatta så här, när jag testar, då är jag Inger som testar. Sen efteråt blir det en diskussion, och då kan jag prata om att dyslektiker i allmänhet tycker det här. Är det så man kan sammanfatta det? Ja, det kan man göra. De som kommer hit har ju kontakter innan hur de ska lägga upp det. Men de är också rätt så oroliga och nervösa. De tycker det är lite läskigt. Och ja, man märker ju att det blir det här lite. Så de är inte helt trygga i sin situation när de står här. De har fått instruktioner före och försökt anpassa sina upplägg till det. Bättre eller sämre. En del har kanske inte lyssnat så mycket och en del har försökt lyssna. En del anpassar sig så att de nästan hissar på sig när de står här. För de är så nervösa. Tack Stefan för dina goda råd. Jag har ju en väldigt brokig bakgrund och jag
inser att jag kommer bli en väldigt mycket bättre testare efter det här föredraget.